Tjena YouTube, Noclip här. Jag tänkte i den här lilla vloggen tänkte visa min setup. Då är det många som... Jävla ljus där, den här lampan. Det är många som frågar mig vad jag har för setup och lite så. Så jag tänkte visa dig i den här videon hur det ser ut i min lilla studio. Så vi kör igång direkt. Här då ingången till mitt lilla rum. Om vi då går in här så... Ser ni min lilla hörna? Här är en säng som ingen använder just nu. Så vad har jag då för... Eller jag kan göra så här liten snabb tour runt. Så här. Det är antagligen ungefär så här som ni ser mig. När jag sitter och typ gör någonting. Min webcam och så. Då ser ni mig så här. Men här nere har jag en liten... Här är en massa skräp. Här nere har jag min lilla box där jag har en dator och en massa sånt. Ni som har gillat mig på Facebook sånt har säkert gjort när jag eller har säkert sett när jag har gjort den här boxen. Och här har jag en liten dammvippa som jag har fått ut av min syster, ska jag säga. Dammar av allting. Vad fint det blir. Ja, skitsamma. Ska försöka hänga tillbaka den där. Sådär. Så, då börjar vi. Vi börjar med den här då, saken. Här har jag ett Nintendo. Ett NES. Som är typ... Jag tror att det gjordes 1986. Och det är fortfarande. Jag har två dosor till också. Så har jag lite spel. Superman, Mega Man, Chip and Dale. Lite olika saker. Så här är ett NES. Jag har kopplat in det i datorn så jag kan recorda och sånt på datorn om jag vill. Man ser inte speciellt mycket. Men här är alltså en ritplatta. Jag ritar inte speciellt mycket, jag ritar lite då. Ett popfilter till min mikrofon använder jag heller inte. Jag har fått det men jag använder inte speciellt mycket. På grund av att sätter man micken på rätt sätt vid munnen så behöver man inte. En stor jäkla fläkt som jag brukar ha på sommaren. Här låg det ett USB-minne. Fan, det här jag letar efter. Bra, då hittar vi det. Live under vloggen. Så här har jag en jättestor fläkt. Ritplatta. Och här under har vi en dator som man inte ser speciellt mycket. Den här datorn köpte jag för, jag tror det var för... Måste vara 3 år sedan. Så den är inte så här top of the line. Men jag kan ju recorda i WoW på typ 100 frames. Så det är ju... Det är ju chill. Inte så här supercoola grejer. Average saker. Så om vi går över till liksom the big shit då. I ryggsäcken. Nej, men... om vi går över hit. Så här ser det ut när jag sitter och spelar. Ungefär. Mikrofon. Det här, jag tänkte att vi gör lite som jag gjorde i en andra setup-videon. Att jag så här går igenom vad 17 där som är på mitt bord. Vattenflaska. Fan bästa saken jag... Det här är typ... Skulle jag välja mellan datorn och den här så skulle jag ta typ den här. Anledningen varför att man kan ha i... jag brukar ha i vatten och... isbitar i den här och då liksom får man bara ut vattnet så här asbra och inte få massa isbitar i munnen. Noclip mugg med skräp i, jättefräsig. Min gamla mikrofon. Jag har den här, jag tänkte typ sälja den först men sen tänkte jag jag kan väl ha den som backup om typ något skiter sig med min nuvarande mikrofon. Lapp om hur man spärrar telefonen ifrån reklamfolk. En bankdosa. Mikrofon här. Och ett mixstativ som är fastsatt i bordet. Den här micken kostade cirka 700 kronor tror jag. Mixstativet kostade typ 300 eller 250 eller något sånt där. Och det är en... Det är en Samsung C01 U USB Studio Condenser Mic. Så C
01U om det är någon som vill köpa en likadan. Och jag tycker att den fungerar relativt bra. Den är lätt att använda. Bara stoppa in den i USB-uttaget och så är det bara tuta och köra. Man bör nog ha en sån här, ska man säga, mic-stativ-grej i moj. För kör man det som följer med så är det bara en jätteliten sak som man typ ställer på marken. Man bör nog ha ett sånt här stativ och det får man räkna med att man får köpa till. Det är liksom inte något som följer med. Vi går ju på de andra sakerna. Ni som har sett min förra set av video så kommer inte det här vara så jättemycket nytt. Det kommer i princip inte vara nytt alls. Min main-skärm är, ska säga, 27-tums Samsung-skärm. Den heter typ DTV Monitor. Såg att det stod där uppe. Eller den heter Syncmaster T260 HD. Den här är lite så här. Det är typ en TV och skärm i ett, för det finns så här antennuttag och massa sånt grejer, så typ SCART-uttag och sånt på baksidan. Så det är den. Tangentbord Sidewinder X4. Kör jag med fortfarande, skitbra. Kostar typ ingenting. Tror det kostar en skitigt som fan var det. Kostar typ runt 300 kronor. Någon som frågar här. Flipflop, jag behöver din hjälp. Men vad fan, jag spelar in vlogg nu. Min andra skärm, 27 tums Fujitsu. Märke vet jag inte exakt. Den här skärmen är väl typ decent. Den har en tendens att gå in i något så här typ, ska man säga, vänteläge om det blir alldeles svart på skärmen. Till exempel om man kollar på en film och så är det alldeles mörkt, de typ så här går i en grotta eller någonting, så kan den så här: herp derp, nu blir jag svart, blö. Och så får man typ vänta några sekunder tills den så här fattar att man inte typ inte har stängt av den, utan man kollar på film fortfarande. Så den är decent. Jag tror den kostade under 2000 kronor när jag köpte den. Så den var sjukt jävla billig för att vara en 27-tummare. Här har vi en lampa. Den här brukar jag på när jag streamar. För att jag vill inte liksom ha lampan så här rätt i ansiktet. Så då om man typ drar den rakt upp i taket där det är vitt, så liksom studsar det på, alltså ditåt så här mot oss. Så studsar själva ljuset mot mig. Om vi går ner på mus och musmatta då. En Death Adder Razer 3.5. Den här funderar jag på att köpa en ny bara i några dagar. För att min scroll har ballat ur helt och hållet. Jag tror att det är någon så här standardgrej med Death Adders. För att min förra och förra tror jag har slutat med att scrollen har ballat ur. Och det den gör är då, för de som inte vet vad som händer när en scroll ballar ur, är att till exempel om man scrollar uppåt så här, så scrollar den så här: tre upp, ett ner, tre upp, ett ner typ. Så det är så här, det tar typ ett år att scrolla någonstans. Och till exempel i om vi säger i CSGO, då vet jag att det är vissa som när man ska byta till exempel ifrån mus till något jättefränt vapen, eller ifrån mus till, ifrån kniv till något jättefränt vapen, så använder de scrollen. Men det kan liksom inte jag göra, för att så här, jag ska byta ifrån kniv till AK:n, så här scrollar jag ett, då bara nej, vi ville typ scrolla bakåt istället, och så här byter man till något helt annat och så typ flipplar runt. Så jag vet inte. Death Adder är dock så jävla skön. Det är lugnt den skönaste musen jag har använt några stycken. Så Death Adder slår alla möss i komfort. Men de har ju en tendens att typ fucka efter 2-3 år. Razer musmatta. Inte den cleanaste direkt. Så det ska jag väl köpa någon ny. Vad har vi här då? USB. Där det ökända USB som jag lägger alla mina filmer på när jag har jäkligt bråttom att ladda upp. Så jag måste åka hem till en polare och ladda upp dem. För att mitt internet är segare än sirap.
Om det är någon som undrar hur lång tid det tar för mig att lägga upp en film på YouTube, så ifrån att jag klickar på så här ladda upp på YouTube. Om vi går in på YouTube här. Ifrån att jag klickar på den här så här ladda upp knappen och dra in ett klipp här, så tar det cirka 4-5 timmar. Så det är oftast, om jag spelar in ett klipp, så kommer det oftast inte upp på YouTube förrän dagen efter. Mer då. Mitt headset. Det här tror jag hade i min förra setup-video. Ett Denon. Denon 1100 tror jag heter. Eller bara 1000. Ganska softa. Köpte på Hi-Fi-klubben. Jävligt softa hörlurar. Riktigt bra. Kanske inte superbra för gaming, men de har jäkla bra tryck om man ska lyssna på musik i dem. En, ska man säga, volymgrejemoj för mina högtalare som står typ så här. Någon står där och någon står på den där sidan. Och ja. Och ett Kingston Head som jag fick på Dreamhack. Den här är ju gjord av skumgummi ungefär. Så det är. Det är väl lite min setup. Och så har jag de här affischerna. Jag beställde bara den svarta, men jag fick den vita också av någon outgrundlig anledning. Så det var väl lite min setup. Hoppas att ni tyckte att det var intressant att se. Här har en webcam förresten, den har jag glömt att visa. Det här är en Logitech. Vad bra att det stod så många modellnummer på den. Okej, det är i alla fall en Logitech som kan filma i HD 720p autofokus. Den är väl typ decent. Jag skulle vilja ha någon som filmar i 1080, men jag bara inte orkar eller haft tid att fixa någon ny. Så den ser ut ungefär så här. Om ni nu ska försöka leta på den någonstans. Och när den är så ihopsatt, eller vad man ska säga, så ser den ut. Nej, det vill den inte. Så ser den ut liksom. Man kan trycka ihop den ännu mer. Så det var min lilla setup. Här sitter jag vid min dator. Så chill allihopa. 100 avsnittet ska komma ut alldeles strax. Just nu sitter jag faktiskt och väntar på att ni kommer få se ett litet klipp ifrån en annan person som också gör WoW-videos på YouTube. Som kommer vara med en liten snudd. Och jag väntar på hans, på hans video just nu som ska vara med. Så peace out. No clip. Och så ska man ju stänga av den här någonstans också. Derp, derp. Derp, derp. Sådär, nu hittar vi knappen. Hej då!